hon slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa Boti för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. Vedinvå värmer lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, håll upp och släppa all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svejt din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Vi ska vara bastu, håll upp och släppa all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svejt din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Sauna. Ja, just ja. Häll på vattno med rongono. Tick, tick, tack, hur länge orkar du? 90 grader, vi är nästan där. Perkele, Eva på värman jär. Svejt din lackar, ja, ja. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, hångla upp och släppa all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svejt din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Bara bastu, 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 bara bastu.